första start här idag. Det betyder att pojkar 11 till 12 år, ni ska vara nere vid startkollan nu så att vi kan räknas in här på starten. Tävling i trasten. Hur känns banan? Bra, det är väldigt många bak med dem. Vissa måste man vara på däcket eller på hjulet. Ja, vad bra att ni har hunnit öva lite då. Jag flyger ner för ett berg. Du flög över där borta också, såg vi i skogen. Försiktigt bara. Jag går. Jag bara vill att jag ska göra när jag hoppar. Försiktigt bara. Ja, bara man gör ordentligt så är det ingen fara. Men slarvar man så kommer man att krascha. Eller hur? Och du där? Han var jättekul. Känns din bana bra? Vi tror att det är rallya. Får vila lite. Bra att vi tog med vagnen. Nu ska killarna snart köra här. Vi hejar lite först innan du ska värma. Var det Benne? Han är lite lött idag. Hur kändes din bana? Som förra året. Nej. Fantastiskt. Ja, ja. Men ingen vurpa idag, tack. Nej, men jag åkte in i trä, men då hade de klätt in med sån fint skumgummi så bara... Vad bra. Jag kom här på ställ in i det trätt. Ja. Jädra varmt. Idag ja, det... är det ju typ varmare. Ja, men det är så här blött ju. Så idag kommer det kännas. Idag är det viktigare att man tar rastmedicin ordentligt. Kom det en nytt sån här grej så att man inte ska gå ut och man ska inte åka till Överby köpcentrum. Nej, i Trollhättan, det brinner en... En batteripal. Batterier. Där de tillverkar batterier. Och när man börjar brinna... Det är inte så bra. Plus att det blir giftig gas. Var? Hemma. Men typ, de åker över Stallbackabron. Där det brann en annan gång nästan, du vet. När man såg att det där huset som ser så nedbrunnet ut. Där. Men nu... Hejar vi lite innan det blir uppvärmning. Och bra att vi är här då. Bra att vi är här. Är du helt slut idag? Det är hårt att fylla hår. Vilken musik vi hör. Hä? Är det Linnea nu? Vi går för Nea idag då. Tror du de klarar banan? Tror du de kommer rolig? Det är tufft att köra två dagar. Eller hur? Ja. Alla är rätt sletna idag. Men det är samma för alla. Eller hur? Jag är sletna. Ja, det var så varmt igår. Så jag tror det gjorde också lite att man blev extra trött. Lite solen va? Värme va? Ställer de upp sig där borta nu eller? Ja, värmen som är ju lite en skån. Det gillar du inte när det är varmt? Nej, jag är bara en katt som är lite nytt. Ja. Då är det längst när man ligger och så är det is här. Det är inte. Mellan. Du ser starten nu då? Där borta i starten. Långt där borta. 11, 12 och sen... Alla farliga. Nej. Men nu kommer... Nej. Men nu kommer starten. Ah! Jag vill aldrig ta dem på mig. Jag har min hand. Ja. Och där gick starten för flickor 11 till 12 år som alltså ska ge sig ut på två varv på den här banan. Det ser ut som att vi har en Boråscyklist i ledningen här. Hej, hej, hej! Det kan vara Alice Andersson i ledning här framför Ella Paulsson Gustafsson. Där bakom då även vi hade... Ytterligare en start för flickor i 10 år.
Kom igen nu Linnea. Gasa på. Snyggt Ida. Bra tjejer. Bra Ida. Bra Linnea. Kom igen. Kom igen tjejer. Heja, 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 heja. Bra jobbat tjejer. Kom igen nu. Heja, heja, heja Linnea. Kom igen. Heja, heja. Kom igen tjejer! Heja, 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 heja! Bra jobbat! Snyggt kört Arvid, jag hoppas det var roligt ute på banan. Kom igen nu då tjejer, skicka in en växel till. Trampa, trampa, trampa. Snyggt. Försök gå i kappan nu Linnea och Ida. Kom nu tjejer, du inte långt kvar. Kom nu Linnea, ta dig kapp dem. Kötta på, kötta på, kötta på. Du ser den där framme nu. Nu är ni snart i kapp. Du klarar detta. Du är jättegrym. Bra kört tjejer. Ge järnet nu, nu är inte långt kvar. Grym du då. Vi kom i kapp henne. Eller hur? Var du trött? Mm. Och jätte... Alltså, ja, du var jätteredig. Tack till mig. Jag såg dig när du var där. När jag sa där. Kom igen nu, Linnea. Jag tänkte här. Ja. Det vill vi ge på sig. Gud, vad duktiga ni var. Va?
Kul att ni kan köra tillsammans. Bra att köra med. Det var kamp idag. På riktigt. Härligt. Ja. En omkörning. Ja, precis. Snyggt. Oj, ingen aning. Har det varit en bra hejarklack nu? Du är den bästa hejarklacken. Här hejar vi jättemycket på den nya. Men det var innan slutvarvet, första varvet. Det var en drogon för mig henne. Ja. Då är det du som ska starta. Det, jag tror det är någon före mig. Kan hon det? Göttlian! Härligt Liam! Hej, hej! Bra Liam, kör nu! Bra Liam, kör, kör! Bra Liam! Bra Liam, kör nu! Bra Liam, kör på! Kör, kör, kör! Bra Liam! Grymt Liam! Ja, vilken cykelglädje vi har framför oss. Bra jobbat, kämpa på! Bra Liam, kör, kör, kör! Bra Liam, kör på nu! Bra Liam! Bra Liam, du tar hon! Bra Liam, du är jättestark! Bra Liam! Kör, kör! Bra Liam, kör på nu! Bra Liam! Härligt Liam! Bra jobbat! Grym Liam! Det är då bara de före dig nu! Bra Liam! Kör nu! Bra Liam! Du är jättestark! Bra Liam! Kör, kör, kör! Bra Liam! Kör nu Liam! Bra Liam! Härligt jobbat! Bra jobbat Liam! Hej, hej, hej! Jobba, jobba! Grymt Liam! Nu kör du kapp föråkaren! Bra Liam, kör du! Först, du är först Liam! Du är bra, kör nu Liam! Jag kan ta den! Mamma! Va? Bra Rasmus! Nu är det bra! Oj, tar du ett kort linje? Går du upp där Lea? Jag vill påminna om att delen runt dammarna här är stängd för träning. Går du på att ta en kort på han, Lia?
ska man få det igen. Men då ska man få det. Pappan är med på det. Så kul att se hur glada ni är här efter att ha tagit er igen dagens race här. Som sagt, välkomna upp mot prispallen för lite prisutdelning här. Välkomna upp på pallen. Så kan ni få ställa er där och ta en bild. Får vi se? Linnea har tagit kort. Vi kan klistra in ett kort här sen. Ska du få se? Pappa får se. När du går upp på pallen. Jag trodde att det var ett varv. Ja. Nej, de sa det. Vi slutar nu. Hur kändes det? Bra, är du helt slut nu? Ja, vi ska ta av dig lite. Så det börjar bli tack. Bra cyklar, va? Ja. Är du peppad nu ännu mer nu då? Ja, det kan, alltså, det är ingen, alltså de hade ju ingen chans. Oj, var du så himla pepp idag alltså? Jag hade ju ingen chans. Aj då. Alla gör sitt bästa, Lia. Det är så framför oss, typ ett halvsvärd. Då. Ja, men det är ju små som är med. Alla måste ju få lära sig i sin takt, ja. Eller hur? Så sen kör vi om och på stället. Nu ska vi i alla fall gå och heja på pappa, va? Ja. Hur varmt är det på en skala 1-10? 11. Det är så varmt! Jag svettas. Jag är en miljon. Oj. Nu får vi vara lite försiktiga här, för här kommer en massa bilar. Kom det, jag måste sitta med mig. Linnea, cykla över. Snyggt. Sluta kort. Där gick starten för herrarna som ska ut på. Ja, pappa! Ja, pappa! Hej, Niklas! Vi ser ju att våra hemmaåkare Simon Kjellén trappar otroligt starkt här i början. Men i ledningen just nu har vi Noel Olsson och Peppel. Bra, pappa! Bra, pappa! Kör nu! Hej Niklas! Hej, hej, hej! Hej Asmus! Hej Niklas! Hej, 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 hej! Hej Asmus! Hej, hej! Nicke. Heja, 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 heja. Kom igen Niklas. Bra jobbat Asmus. Kom igen Niklas. Bra pappa. Bra pappa, kör nu. Du är först. Kanske. Ja. Bra pappa, kör nu. Kom igen Niklas. Du är jättebra, kör nu pappa. Bra pappa, kör nu allt du har! Bra pappa! Kör nu pappa! Bra pappa, kör nu! Kommer Niklas ensam här? Är han helt ensam? Ja, det är han. Bra pappa! Bra Niklas! Bra jobbat Nicke! Det är bra, bra Christian! Härligt! Hej Christian! Det är bara att hänga på nu! Ja!
jobbat, Nicke. Bra, Niklas. Härligt. Och en liten lucka. Heja, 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 heja. Vi jobbar på så du behåller den. Bra, pappa. Bra, Niklas. Bra, pappa. Du är jätteduktig och stark. Bra, pappa. Kör nu. Bra, pappa. Kör nu. Pappa, du är riktigt stark. Bra, pappa. Kör nu. Bra, pappa. Du är jättestark. Kör på nu. Bra, pappa. Bra jobbat. Heja, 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 heja. Kom igen, Nicke. Heja, Niklas. Heja, heja. Hej Annika! Hur går det för tapsen? Bra. Det ser varmt ut. Ja. Ja. Nu ska du spela sporttiming. Ja, så ska du kolla statistiken. Bra pappa! Kör nu! Bra pappa! Kör nu! Det är jättestark! Bra pappa! Bra jobbat, Nicke! Heja, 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 heja! Bra pappa, kör nu! Heja, Niklas! Heja, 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 heja! Bra pappa! Lian kraschade. Men jag tog ett kort. Bra. På rumpen. Vi filmar prisutdelning. Där vi på en andra plats vill välkomna upp Johan Granat. Dagens segrare i herrar 30. Välkommen upp, Niklas Hermansson. Vi vill välkomna upp här är herrar junior där vi på en tredje plats välkomnar upp Lukas Borts. Ja, mamma.